Hoppsan doktor Åsa, jag är sjuk. Vi måste nog ta tempen med min huvud. Snälla doktor Åsa, kom och titta, så kan vi båda leka med din huvud. Är det karasvin influensa, eller är det manskrigsfeber som jag fått? Mina begär är ett hot emot hälsan. Ja, så här har jag då aldrig mått. Doktor Åsa, mina muskler är trötta, men det går nog över om du visar din. Snälla doktor Åsa, ge mig hälsokur, för när jag ser dig blir jag en brönstig tjur. Är det karasvin influensa, eller är det manskrigsfeber som jag fått? Mina begär är ett hot emot hälsan. Ja, så här har jag då aldrig mått. Vaccin som biter på gubbsjuka äckliga svin. Har du medicinen som får mig att sluta att tänka på dig, sticka in den och spruta?